Ja, fotografera mycket ute ibland och så är jag mycket med min katt. Clarence och så, ja. Har ju en flickvän som jag är väldigt mycket med också. Idag är vi på ett LSS-boende i Erikslund för att prata med de som bor här om vad de tycker om sin stadsdel och sitt område. Jo, jag trivs jättebra här. Det är mycket lugnare och fridfullare än vad det var på förra boendet jag bodde på. Alltså på sommaren är det mycket epatraktorer och sånt, men det är lite överallt i stan. Vad är det bästa med att bo här då? Att man bor nära ICA. Det är ju nära. Sen har vi en pizzeria där borta också. Nej, men det har gått bra. Det har varit bra, värdefulla synpunkter och tankar som har kommit fram. Ja, alltså jag tycker att det är lite tråkigt att man måste åka ända till Luleå för att gå på musikbutiken. Men allas åsikter och idéer och tankar är ju viktiga för hela det här jobbet som vi håller på att göra för att utveckla platsen.